Tjena Sansvaktorn, helt ny vidare. Idag ska vi köra jailbreak med Leo. Fast sen där uppe i hörnet har vi Leo. Han kommer att göra face reveal snart. Är du redo Leo eller? Ja. Okej, 1, 2, 3, 4. Här har vi Leo, vi kan zooma in lite mer på han. Ja, tjena. Ja, tjena. Leo boy, ja. Oj, här borta. Mm. Precis, ska vi köra Roblox nu eller? Ja, kör vi Roblox. Du ser inte mig nu, va Lude? Nej. Kör vi Roblox? Vi börjar dagen med lite... Jailbreak. Ja, visst. Där såg ni Leo. Yes. Leo! Det är gött, vi har egentligen skaffat Discord. Du har egentligen skaffat Discord. Ja! Det är ja! Det är ett bra ja. Vänta, jag invitade dig till BloxM-gruppen då. Ja. Du får gå in på Discord för att joina. Och så joinar du och så får jag göra det till admin. I Discord-gruppen. Så nu har jag joinat och sen lägger jag i, sen nämner jag dig. Och nu är du på webcam igen, detta. Du får heta admin, Leoboy, oj oj, är det nu? Tjena! Nej, skriv inte in det tjena. Skriv inte det i... Du får skriva det på allmänt, sådär. Skriv allt på allmänt. Vänta. Jag tar bort ditt med. Gå in på allmänt där uppe och sen kan du skriva hej ifall du vill. Allmänt. Jag ska bara byta ditt namn. Ändra smeknamn. Jag är Buffus när han gick med. Välkommen Basse, vi hoppas du har pizza med dig. Men det blir så när man gör en grej. Så nu heter du Leoboy, oj oj, 29. Och så är du admin också. Tjena! Mm. Ja men... Ja men du då! Ja! Ja men du då! Ja! Okej, ska vi köra lite Roblox nu eller? Ja, jailbreak. Det blir lite stor uppdatering. Ja. Jag har faktiskt inte den bilen. Jag har faktiskt inte den. Nej. Den nya. Du är inne eller? Ja. Så jag är inne ja. Oh, de har fixat det här vid polisstationerna. Så de fixat som bilarna står lite mer bättre. Oh, den här bilen är snygg alltså. Jag ska bara checka till henne. Men är du inte innan? Du får refresha. Du sa! Istället det. Ja, ah, vi bara skulle säga någon liten hemlighet bara. Ja, det var allt. Ja. Ja. Okej, jag är på väg in. Ja, du är på väg in. Du kan smita. Jag hämtar upp dig med en... Typ Roadster, en fin bil. Okay. Firetruck. Ej, man kan ju leka. Ej, han slåss! De har gjort en Ferrari! Ferrari finns! Och en McLaren finns också! Nice! Okej, spana min voltbike då. Du! Är det du? Ja, men det är du! Ja! Okej, vi kan ju göra massa roleplays på Jailbreak nu. Ja. För jag kan vara, vi kan vara brandmän. Har du något på spelet än? Nej, jag ska bara hämta helikoptern. Ja, men du då! Du måste kanske inte... Jag är här utanför. Aha, vänta, jag kommer. Allt chill. Jag hör en polis som skjuter något. Skjuter... Jailbreak är en av de bästa spelen. Om man tänker showbiz. Och The Wild West. Det var jag nu! Här är jag Ludde! Kom! Inte där! Aha, där. Utanför där. Ja, det är polisen kommer! Hoppa in! Och kom! Jäklar! Aj. Det är åt fot. Vi ska se den nya bilen. Du har inte sett den nya bilen än eller? Nej. Nej, du kommer älska den, jag lovar dig.
Okej, då kör man in här. Någon har blockat vägen lite. Spring in här. Spring in. Här har vi den. Om man kan ta bort den här fula skiten. Nej, såklart, du vet ju att... Du har råd med den. Men såklart, du vet att inte jag har den här bilen, så vi kan parkera ut den här lite. Ja, jag har inte den bilen, så vi skiter i den. Du känner ju fan i den. Just kidding, hoppa in! den är ett sätt där bak, hoppa in. Ja. Nej, nu har någon blockerat vägen, då kör vi så här. Jag gillar verkligen den här bilen. Var det där Ferrari eller? Nej, det här var den nyaste bilen. Om du inte köper den här inom 10 dagar så kommer den försvinna. Om 10 dagar försvinner den här. Om du köper den kommer du ha den för alltid. Du måste grinda upp till den. Lite mami, kom igen. Du måste grinda upp till den här bilen. Men den försvinner om 10 dagar. Jag får pengar av dig. Snälla Ludvig. Hur mycket kostar den? 599 000. Ja, jag kommer att samla till testa av Roadster. Och Ferrari, som jag inte vet vad han lägger. Här, jag ska visa vilken jag gillar. Ska visa, eller? Ja. Okej, här var. Titta hur snabbt den kan åka upp till. Hur snabbt du är. Bil. Här, Tesla Roadster. Sen är för 600 kronor här. Den här lilla skiten. 600 000? Ja, ah, försiktigt, jag kan. Vad 600? Den är jag råd. Den kostar man mer. Nej, det. Vad tycker jag om den här bilen? De är inte snabba alltså. Den här är snabb, ska du veta. Ja. Du kan köpa en Model S här, du kan köpa en Model S. Här, den här bilen. Den rådna. Jag har jättelite mannen. Men du kan köpa den här kan du börja med. Den är faktiskt snygg till det. Och den har jag inte heller, så det är allt okej. Nej, jag har inte så råd med det eller det. Jag är... Ej, titta, det är ett hål i taket. Så om du tar upp en pistol, vad händer då? Ta upp ett vapen. Nej, jag kan inte. Vänta, jag testar. Men det är ju ett hål i taket. Va? Men det är ju ett hål i taket. Det är där du ska pika ut med pistolen. Och bara in. Ej, man kan stå här. Jag gillar att jag står på ditt huvud. Jag gillar att du flyger, du är utanför. Egentligen inte. Jo, jag är utanför. Är du kvar? Du är kvar! Jag flög upp den där jäkla... Du är freaking kvar på bilen. Oj, det där var en bil. Jag flög upp här uppe och du är fortfarande kvar. Det här Nej, det är glitchigt, här ser du. När man hoppar ut så kan man fastna där inne. Ja, kommer du där? Så ser hon. Ja, det är Porschen. Porschen? Nej, den har jag. Där kan du i fall sitta i. Den vill jag ha. Det kostar bara 70 000. Du kan komma in här och råna. Det där, kan jag få 70 000 av det? Du har inte det. Jag kan inte ge ut 70 000, jag måste ge ut 10 000 först. Ja, fast det är väl typ... Jag tar en liten tavla in också. Det är en nuva in. Det är 10 000, eller 10 000, eller 3 000. Ja, jag vet inte. Jäklar, vilka ut det? Grab some. Nej, du kunde ju grabba den, ja. Då kör vi! Med bara, jag har 7 i alla fall. Hoppar jag i. Jag har inte en sak. Vi gör mer videos idag. Jag tycker det är kul. Ja, det är det. Jag är verkligen nöjd. Det var värt att köpa den här bilen för så dyrt pris. Alla tycker synd om Bugattin, fast jag i alla fall köper Bugattin så jag kan spana den typ när som helst. De som vill köra Bugattin, eller de som har Bugattin, kan jag bara spana åt dem. Ej, jag hittade en pistol! Vill ni se? Ej, det här var ju bra! Kan du komma ut?
har inte mycket tid. Jag har inte ens fullt. Nej, jag har inte mer pengar! Nej! Nej, jag blir mobbad. Hoppa in. Kör vi! Jäklar, nu var min fjol ute. Nu kan inte jag speeda längre. Mycket skämt gör du kvar. Leo. Mycket skämtid har du kvar. Skämtid? Jag började precis. Ja, jäklar, vad är det för pistol? Jo, det är den. Den hittar man. Den får man i museet. Ja. Jag kommer snart med det. Spana en... Jag ska bara säga... Ja, nu är det tillbaka. Han skulle bara göra det. Mm.
det? Ja. Okej, vänta, pausa lite igen, okej? Nej, det är en polisbil som är en... Precis när du sa det. Som bilen, eller vänta, jag har en polis med motorn. Ja, pausa lite. Okej, tillbaka till videon. Achoo! Det kiklar som i näsa. Frågan om han ska bli rädd. Du ska inte bli arg på honom, för han sa så här. Ska jag äta hemma eller ska jag äta? Han sa inte så här. Nej, vi äter hemma. Ska jag äta hemma? Så ska jag äta hemma. Det var hans pappa som sa så här. Ska du äta hemma? Cool.